När gångjärnen sitter fast så är det dags att montera ditt locket. Locket ska ju sitta här. Vi ska skruva fast den andra delen av gångjärnen där på locket. Jag sätter dit locket provisoriskt genom att lägga en liten klick lim precis på gångjärnet. Titta var jag har mitt kryss. Jag har det där. Krysset på locket har jag där. Lägger dem åt samma håll så att kryssen möter varandra. Känner efter så att det ligger jämnt överallt. Så. Sen kan jag bara öppna här. Ta en penna. Ritar av gångjärnet på locket. Och sen så tar jag av det igen. Limmet som fastnar där, det kan jag peta bort. Eller så skär jag bort det sen när jag ändå ska hugga ut. Jag ritar den här linjen här upp på kanten också. På alla fyra ställen. Så att jag ser dem både där och där. Sen drar jag en rak linje här. Ungefär 1,5 mm. Jag spänner fast locket i bänken. Ta ett stämjärn och en träklubba. Slå precis på linjen. Så att jag kommer ner till linjen här. Fortsätter att slå på andra sidan. Så att jag precis kommer ner till linjen. Jag skär lite grann, ett litet spår i linjen här med hjälp av stämjärnet. Sen kan jag slå några gånger i mitten också. Ser ni vad som händer? Det faller av bitar så man får ta det lite försiktigt. Nu tar jag stämjärnet och skär precis på linjen jag ritade där på kanten. Skär mig inåt. På det här sättet. Justera lite grann om det behövs för att få bort det sista. Genom att leta upp en bräda som är lika tjock som mitt lock så kan jag använda den som ett stöd och lägga den på det här sättet. Så håller det sig lättare på plats. Det är dags att skruva fast skruvarna. Där har vi gångjärnen infällda både i lådan och i locket. Öppna och stänga. Funkar fint. Så, lycka till!